Have you ever just taken a look around at an airport, wondering where everyone is going? Thousands and thousands of people, some excited about the adventures of their lives, some on their way home to reality, and some on their way to the meeting that might just change their lives. And you are on your own adventure, going somewhere. It's a funny thing coming home. Nothing really changes. Everything looks the same, feels the same, even smells the same. But you realize that the only thing that has changed is you. Hej, hej. Hej. Jag knyter mina skor och jag vägrar. Varför vägrar du? För att jag känner att det är mer action om man snubblar ibland när man klättrar. Jag har sagt att få mitt säkerhetsbälte så blir jag jättearg och sa nej till mig. Ja, det var en arg rackare till chaufför. Han har skällt på oss hela resan. Turist. Det är turist. Nu går vi. Ja, nu går vi. Hej.